Ja, så här är det alltså paket som åker ner för en liten backe genom produktionsprocess. Det är en konstant acceleration givet nerför backen. Och här är det inget som drar eller puttar på så att de stannar här borta i vila. Och den här sträckan AB är 3 meter och den här sträckan BC är 3,6 meter. Och det man frågar efter är, utifrån det här, vad är accelerationen BC som anges vara konstant? Och vad är tiden det tar att gå från A till C? Så det är alltså en grundläggande dynamikuppgift med konstant acceleration. Så det är väldigt viktigt. Konstant. Bägge de här fallen är en konstant. Men de är inte samma. Så det här är inte samma som det. Så det är vad vi kan kalla bitvis konstant. Det vill säga första biten är det konstant och andra biten är det konstant men inte samma konstant. Vi utgår alltid från ursprungligen våra definitioner och de ger den här parameterfria ekvationen. Och vi vet från tidigare att vi kan integrera den och vi behöver inte gå igenom stegen varje gång, men det är bra att redovisa dem på tentan. Så vi får då att om vi börjar med vid till exempel A, så får vi här att när vi går från VA till VB så får vi att VB i kvadrat. Och då kommer vi få VA kvadrat på andra sidan. Och vi kommer få en halva från den här integralen av VdV, så får vi en halv. Och den gånger vi över. Vi är vana vid det här nu. Så det här är plus 2 accelerationen från den som verkar under den här tiden. Så vi måste skilja på dem eftersom det är två olika. En där och en där. Det här är sträckan från A till B. Som man då kan kalla, man skulle kunna kalla den BA, men vi brukar vanligtvis kalla den från A till B är hur långt vi har kommit vid B minus hur långt vi började med vid A. Nu är det här en ekvation för VB eftersom det här var också givet. Det har inte skrivit upp här uppe. Men den ursprungliga hastigheten var 1,2 meter per sekund. Så det här borta hade de 1,2 meter per sekund. Det var alltså VA. Och då kan vi vet den här sträckan, 3 meter, och då kan vi få in det här på miniräknaren. Och då måste vi komma ihåg att ta roten ur. Så får vi att det här är 4,37 meter per sekund. Och en snabb rimlighetskontroll är att det måste ju vara rimligen vara mer hastighet här än här i alla fall. Så det har ökat från det här till det där. Och nu är frågan, hur ska vi få ut nu? Hur ska vi få tillbaka tiden här? Ja, det gör vi som vi brukar, att vi utgår från det här. Så skriver vi dv lika med adt och så integrerar vi bägge sidorna. Och då får vi det bekanta uttrycket att vb är den hastighet vi började med plus, och det här gäller bara då för konstant acceleration från A till B, gånger tiden det tar att komma från A till B. Och den här ekvationen ger nu att TAB är helt enkelt skillnaderna i hastighet, VB minus VA. Vi ser att vi flyttar över A dit och så delar vi med AB. Och kolla noggrant att det här stämmer med en dimensionskontroll. Det här är meter per sekund kvadrat. Kolla att du övertygar dig själv att det här blir sekunder. Och slår vi det på miniräknaren. Det är alltid bra på tentan om ni redovisar så här, även om man inte alltid gör det i mina lösningar. Att det här är 4,37 minus 1,2. Så ser man tydligt hur man har slagit. Att det här var 0,3 och vi kör ju med tyngdaccelerationen 9,82 i Sverige. Och där får jag till 1,07 sekunder. En del gillar att skriva sekund här i varje steg. Det kan man också göra. Den andra delen så borde precis likadana ekvationer gälla. Så vi behöver inte nödvändigtvis härleda dem igen. Utan vi kan säga att vi måste, precis på samma sätt som det här, måste vi också ha att VC kvadrat är lika med VB kvadrat plus 2 gånger den här accelerationen som är BC. Och då är sträckan då från B till C. Det vill säga vi börjar med läget B och så slutar vi med läget C. Och härifrån kan vi lösa ut då, vi vet inte vad accelerationen är från B till C. Så vi löser ut den och får
minus vb i kvadrat genom 2sbc, om vi kallar den här. Det här är precis som vi gör där borta, så kallar vi det här sbc. Alltså från b till c. Är skillnaden på läget vid c minus läget vid b. Och det här kommer bli negativt nu. Och det blir minus 2,65 om man slår in på miniräknaren. Meter per sekund kvadrat. Nu måste vi göra samma sak som vi gjorde här nere. Fast för den andra biten av sträckan. Så det här är VB plus accelerationen BC gånger tiden det tar att åka från B till C. Och då kan vi, precis som ovan, lösa ut TBC lika med VC minus VB där uppe. Och så får vi dela med ABC som vi nyss har fått ut här. Stoppar vi in det här, kom ihåg att det här var ju lika med 0. 0. Så får vi bara minus 4,37 som är där borta genom minus 2,65. Och då får vi plus någonting. Och det blir, där någonting blir 1,65 sekunder. Och totala tiden är den plus den. Så totala tiden från A till C blir alltså 1,07 plus 1,65. Och vi kan avrunda det till 2,7 sekunder om vi slår in. Spara gärna mellansteg på miniräknaren så blir det inget avrundningsfel i slutändan. Så de två svaren var det här. Och det här var ett, så att säga, delsvar. Det här var delsvar och det här var svaret på hur långt har det tagit sig härifrån till hit.